Om du vill vara fet så gör din grej. Det jag gjorde var att gå och äta choklad. För det var någonting att göra. En dag vill jag vara en milf. Du kan inte äta dig liksom så mätt att du tror du ska spy varje gång du äter, okej? Okay? Hej allihop och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Så idag så ska vi göra en video som handlar om att vara smal. För att det för mig är typ det viktigaste i mitt liv. Eller obviously inte, men liksom ni förstår vad jag menar med det. För mig så är det essentiellt att se mitt bästa ut. Alltså då mår jag mycket bättre. Så jag vill hjälpa andra att må sitt bästa, eller hur? Och ursäkta hur jag ser ut, för att jag har precis duschat, så mitt hår är blött och det behöver torkas egentligen innan jag filmar, för att jag hatar att sitta med blött hår, för att det är så här. It's not like put together, it's not fixed. Men jag kom på sen efter jag hade duschat att den förra weight loss videon jag gjorde, så hade jag också precis duschat. Någonting med att typ känna sig fräsch eller någonting när man ska prata om det här, I guess. För att jag duschar typ aldrig. Okej. Okay. Det är bara fun fact om mig. Jag duschar seriöst typ aldrig för att jag hatar att duscha. Jag sa ju till er att jag har blivit bättre på det. Att duscha, alltså gud, nu är vi liksom off track här. Men jag måste göra några disclaimers alltid, okej? Okay? Och typ prata om andra grejer innan själva videon börjar. Så för er som vill bara hoppa till när det börjar här, för att jag vet, kommer ta ett tag. Men i alla fall, ja, jag vill bara säga det att jag, alltså, jag vet inte. Jag hatar att duscha, det är bara mig. Såklart, jag duschar min kropp mer än jag duschar mitt hår, men jag duschar sällan. Såhär, min kropp också, jag duschar väldigt sällan. Och to be honest, någonting jag har fått höra hela mitt liv av seriöst alla killar i alla fall som jag har träffat och några tjejer är att jag har jättemjuk hud, alltså den lenaste huden de antingen har tagit på eller bara sett på. Ja, tjejerna alltså. Alltså den tjejen, det var en tjej som sa det, hon bara kollade på mig och bara, alltså din hud är perfekt. Alltså såhär på din kropp, för jag satt i bikini. Och alla killar jag har träffat som har såklart rört på mig har sagt att hur har du så len hud? Alltså där händer varje gång jag träffar en kille. Varje gång. Okej, okay, så jag tror det har någonting med att göra att jag låter min naturliga typ kroppsolja existera lite innan jag duschar bort den. Ja, jag har acne. Okej. Okay? Glad we got that out of the way. Men för resten av min kropp så är det väldigt bra för mig, tror jag, att inte duscha så ofta, för att jag har väldigt len hud. Okej, okay. Det var det jag skulle säga om att duscha. Nu vidare till en annan disclaimer. Eller någonting jag bara ville prata om. Så igår på natten, jag har väldigt dålig dygnrytm då. Så jag sover typ inte. Alltså gud, jag hatar det här. Jag kan inte ha på mig ett necklace utan smink och utan att mitt hår är fixat. Då känns det bättre utan. Jag vet inte, det där kändes för så här. Hej! Jag har på mig ett smycke. Nej, alltså gud, hej då. Det kan jag inte ha. I alla fall, det jag skulle säga var att jag somnar typ klockan 6-7. För att jag har så här, inte online skola, men jag tar en kurs kan man säga i skolan som gör att jag bara läser hemma och sen ska jag ta en examen då. I slutet av månaden, så det gör ju att man inte sover. Tidigt i alla fall. Så då ligger man ju där och tänker, eller hur? När man är vaken länge. Och sen så typ så här, jag är en sån person som typ inte brukar stalka mig själv egentligen. Alltså när det kommer till så här TikTok och YouTube. Jag brukar bara så här posta och sen hoppas att jag inte behöver tänka på det mer. För att egentligen så är jag inte en person som borde lägga ut videos och sånt. För att jag får väldigt mycket ångest. Alltså, jag gick igenom det här tidigt i min YouTube-period, alltså när jag precis hade börjat, så var jag så här, alltså jag gick runt med ångest hela tiden för vad jag la ut. Och till slut så blir man ju van, eller hur? För att man är så här, okej, jag kan inte tänka mer på det, för att då blir jag galen och måste sluta. Och jag vill ju inte sluta lägga ut videos, men samtidigt ja, som sagt, jag låg i sängen igår då. Och som sagt, jag brukar inte stalka mig själv, men jag gjorde det. Och jag blev lite så här illamående ändå, för att någonting ni inte säkert förstår är att den versionen ni ser av mig på YouTube, det är ju mig, alltså det är ju mig, alltså det är ju det. Men, alltså det är äkta, men ändå är det liksom en form för skådespel. För att jag pratar inte så här till vanligt hela tiden. Alltså tro mig, jag är lite mer sane än det verkar som. Och
Sen en annan grej med mig är att jag är en chronic oversharer. Okej? Okay? En överdelare. Om man kan säga det så på svenska, även vad man säger, men ja. Jag älskar att berätta min skit. Och sen gå. Okej? Okay? Jag älskar att berätta min skit till någon som vill lyssna. Och det är ju det jag har hittat på YouTube då såklart. Att det är ju folk där ute som vill höra på massa galen skit som har hänt mig. Och det är jag så tacksam för. Men samtidigt så låg jag där då i sängen igår. Och tänkte bara, mitt digital footprint är så fucked. Okej? Okay? Det är så fucked. Alltså så här, jag började så här noja igår. För att jag låg där och bara, tänk när jag ska söka jobb, okej? Okay? Och jag kommer där på min jobbintervju. Är en shy girl. Okej, okay, jag är en shy girl. Med nya personer. Jag är inte bekväm innan du har bevisat dig själv. Som en jag kan vara bekväm med. Okej, okay, då. Innan du gör det så är jag så här. Hej. Ja. Ja, jag älskar. Ja, okej. Okay. Sådär. Okej, okay, jag är exakt sådär. Jag kan inte vara avslappnad med folk jag inte vet hur de fungerar än. Okej. Okay? Och sen när det kommer till så här the real world så är det läskigt. Så när det är typ så här en lärare eller någon på jobbintervju eller liksom en vuxen, någonting sånt, så vet jag inte hur de kommer hantera mig som personen, för att de känner ju inte mig och jag är yngre än dem, och sen jag är galen och sen jag kan inte vara galen med dem för att jag vet inte om de kommer, ja, ni förstår. Men jag vet inte varför jag ville nämna det här, men jag ville bara nämna det för att det liksom, jag låg och tänkte på det och bara, oh my god, alltså jag har fuckat mitt liv. Alltså, som sagt, om jag går på jobbintervju och jag är så här shy och typ så här, ni vet. Och sen går de hem och bara, oh my god, den här tjejen var så gullig, let's look her up. She ain't that cute anymore. After you looked me up, I ain't that cute anymore. Jag är ratchet på YouTube. Det är jag är det. Alltså jag är a lot. I'm a lot to handle för er. Alltså i verkligheten är jag inte det. Men det är det jag menar. Så här, jag är real med er. Men jag skulle inte kunna vara så här in the real world. För att vem fan hade pallat det? Så ja, det var min disclaimer innan vi skulle börja den här videon. Okej, nu till att jag faktiskt ska prata om det jag ska prata om. Och jag ska sminka mig samtidigt because I wanna look sexy today. Ingen anledning. Typ bara att jag vill göra någon TikTok där jag ser bra ut, I guess. Men jag måste blöta min beautyblender för att jag glömmer alltid det. Jag glömmer alltid det innan jag börjar spela in. All right, I'm back. Idag ska vi då prata om smala tips från en smal tjej som brukade vara fet. Som titeln heter, någonting sånt. Jag brukade då vara mullig, inte fet egentligen, men fetare än vad jag är nu. Fetare än det som var comfortable för mig, okej? Okay? Och jag vill aldrig tillbaka dit. Alltså jag vill aldrig känna mig så som jag gjorde då. Igen, någonsin i mitt liv, snälla, aldrig låt det hända. Aldrig låt det hända. Affirmations, okej? Okay? Jag tänkte att för att det här ska bli en video där sanningen kommer fram så måste jag ha proof, okej? Okay? Så jag tänker att jag kan bara lägga in några bilder här nu av mig innan jag blev smal. Min vikt här, eller okej, okay, jag vet inte exakt min vikt på alla bilder, men min range var mellan 65 och kanske 70 kilo. Kilo? Kilon. Svenska jag. Alltså jag vet inte vad det är med min svenska, men den håller på att ramla isär. För att alla mina ord blir så här. Jag menar, jag tänker i alla språk samtidigt så blir det så. Men i alla fall, från 65 till antagligen 70 kilon. Jag vägde mig inte så mycket i perioden när jag var fet, obviously. För att när man är fet och man ser det själv i spegeln, man vet hur man ser ut. Så typ behöver du inte se en siffra för att du mår dåligt redan. Så det är så här, alltså vill jag verkligen se siffran? Nej, det vill jag inte. Jag vill vara delusional och typ tänka att det är bättre än vad det är. Det var så det var för mig i alla fall. I alla fall, det var mig då. Som ni ser. Inte fet. Alltså fet är ett begrepp som inte är liksom så här. Det är inte objektiv sanning bakom det. Okej, okay, man vet inte. Alltså när man pratar om fet så är det så här, vad är fet?
Er hun bis? Er hun liksom mullig? Hva er fet for noen ting? Jeg vet ikke, men det var så jeg kjente meg i alle fall. Jeg kjente meg fet. Nå til meg nå. Ok, for at jeg har gått ned 18 kilo, hvis min startvikt var 70, som jeg gissar på at den var på det verste. Den kan ha vært mer. Den kan ha vært mer. Men hva jeg vet da, den høyeste siffran jeg så på vågen noensinne var 69, så det var veldig nære 70. Og jeg tror det var noen dager efter at jeg hadde begynt banta. Så I guess mitt høyeste kanskje var 70, eller mer. Ja, i alle fall, 18 kilo. That's what we know. Jeg väger nu 52 kilo. Og det har gått så här lite upp, lite ner. Jeg väger faktisk 51,5. Men det liksom varierar från dag till dag, för att obviously it's gonna differ. Okej, okay? Oavsett, jag känner oavsett vilken vikt du är på, så är du aldrig bara en vikt. Du är alltid mellan typ 2 kilo upp och ner, för att det är så din kropp lever. Alltså jag vet inte, ja, man kan inte liksom undvika det, för att vattenvikt, you know, och ibland så dricker man alkohol eller liksom någonting sånt och du blir bloated, din kropp storar. Alltså den håller vatten när du äter vissa grejer, typ för mycket salt och sånt, sodium, ni vet. I don't know what I'm talking about. Jo, typ, men inte helt. Men jag hoppas ni förstår grejen. Okej, nu ska vi börja sminka oss. Jag ska börja sminka mig faktiskt, men ja. Så i alla fall, jag ville bara visa er då hur jag såg ut innan och nu. För att ni ska liksom veta att det här inte är ljug. Och jag vill också ge siffror för att... Jag vet inte. Jag, alltså det här sa jag i min förra video om vikt också. Men jag hatar så här hur influencers är nu för tiden. För att de vill inte säga sanningen. Okej? Okay? De vill verkligen så här tippy toe around the truth. Och jag hatar det så mycket. Det är därför jag är här. Okej? Okay? Jag är här för att vara real. För att ingen annan är det. Och... Jag har några tips i den här videon som jag kanske har nämnt tidigare, så ursäkta om jag gör det. Det är inte meningen, men liksom... Jag känner också att om man säger grejer flera gånger så liksom sitter det bättre, förstår ni? Så hoppas det sitter bättre för er efter den här videon ifall jag säger någonting igen. Men ja, jag kan ge en liten warning till er som är här av fel anledning. Jag vet inte varför ni skulle kolla på den här videon om ni inte redan förstår att det kommer handla om vikt och allt det där, men... Besides from att det kommer handla om vikt, så är några av de här tipsen kanske toxic, I don't know. Men det är bara det som har funkat för mig. Och sen vill jag också bara börja den här videon med att säga att vara smal, att hålla sig smal, it's just not for the weak, okej? Okay? Om du är en person som har problem med att styra ditt matintag och liksom, om du har så sjuka cravings som du verkligen inte kan kontrollera, så tror jag inte den här videon är för dig. Det jag vet för mig själv är att jag har varit i binging periods of my life, där jag verkligen inte hade någon kontroll, och jag tror att då måste du gå en helt annan väg än det jag ska prata om nu, för att jag var inte en som bingeade innan jag började gå ner i vikt den här gången. Jag bara åt för mycket, men inte så här, jag åt inte allt, förstår ni? Så den här videon är för dem som liksom känner att de klarar inte gå ner i vikt, men ändå inte är bingeande. Alltså, ni är inte i en ätstörning, det är er jag pratar till. Let's just get started, okej? Okay? Sorry, jag är en sån här som ramblar för länge, och jag vet att det säkert är jävligt jobbigt, men sån är jag då. Thinspo har varit någonting som har hjälpt mig att nå den här vikten, och att liksom verkligen se mig själv som en smal tjej. Och det många inte förstår, som jag säkert kommer gå in på mer sen, är att liksom vara snygg eller smal, det är väldigt mycket ett mindset du måste ha för det. För att om du tänker att du är någonting, och det här tror jag egentligen applyar på allt i livet, om du tänker någonting starkt nog om dig själv, så kommer du till slut bli det du tänker om dig själv. It's really true. Att liksom thoughts form the truth. Men i alla fall, let's get into the video. För att det har jag sagt 10 gånger utan att göra det. Så jag har skrivit en lista här på min mobil. För att jag behöver pointers när jag gör såna här videos egentligen. Jag hade inte det i den senaste videon, så det blev väldigt mycket så här rambling. Men nu vill jag verkligen vara så här to the point. Och jag vill verkligen säga allt jag vill få sagt utan att glömma någonting. Så igår natt, efter att jag hade realization om att mitt digital footprint är fucked,
Så tänkte jag, låt mig skriva en lista för tjejer som vill bli smala. Because that will do it for me. Så min första grej. Jag har bara skrivit hyperfixations, okej? Okay? Och om ni inte vet vad det betyder, så är det så här. Att en hyperfixation är liksom någonting som du typ fokuserar jättemycket på. Eller vad ska man säga? Alltså det blir liksom du blir obsessed med någonting typ. Så jag är en person som väldigt lätt får hyperfixations över grejer. Som till exempel en hobby, ett spel, någonting man gör, eller en mat, eller någonting, alltså det kan vara vad som helst. Jag får väldigt lätt det. Så för mig i alla fall, när jag började min weight loss journey, så var jag väldigt rädd för att bli uttråkad. För att när man blir uttråkad så är det väldigt lätt hänt att man går och äter någonting för att det dödar din boredom. För att du liksom, alltså mat, okej. Kan vi bara break it down first? Sorry, I'm going around in circles och liksom off the track and everything. Men jag måste typ explaina hur jag ser på grejer för att ni ska förstå de här punkterna, okej? Okay? Så, mitt förhållande till mat är liksom så här att såklart alla behöver mat för att överleva. Men när det kommer till så här excessiv mat som du inte behöver, typ så här onyttiga snacks och allt sånt där. Det är liksom mer en hobby, en treat. För att när du äter någonting, okej, när en smak träffar din tunga, du gör ju någonting med din hjärna, eller hur? Du är inte uttråkad längre för att du liksom, du får en input, okej? Okay? Det är inte något, alltså det stimulerar dig. Fast inte på det sättet som kommer ta bort din uttråknadhet. Alltså, do you feel what I'm saying here? Att det är samma med droger, okej? Okay? Om du är uttråkad och du gör en drog, du kommer ha kul. Men det finns konsekvenser. Och det är samma sak med att äta för mycket eller liksom äta när du är uttråkad. För att det är ju ingenting att göra egentligen. Alltså det är ju det. Men liksom det är inte någonting som kommer ta bort det sen. Så det är ju så väldigt många tror jag liksom hamnar i en binge eating disorder. Att de ser på mat som någonting att göra. För att de inte har någonting annat att göra. Det var så det var för mig i coronaperioden. För att jag hade ingenting att göra. Så det jag gjorde var att gå och äta choklad. För det var någonting att göra. Och jag blev fet. Och det är inte värt det. Så istället så ska jag säga er några tips. Så för mig, när jag började min weightless journey. Min hyperfixation blev spelet Dead by Daylight. Jag har pratat om det i någon annan video här. Jag minns inte när. Men jag spelade det hela sommaren. Och det var någonting jag liksom bara vaknade och ville göra direkt när jag vaknade. Och jag blev så här verkligen så här obsessed med det här spelet. To the point where liksom det var allt jag ville göra. Eller det var inte allt jag ville göra. Men det var någonting jag verkligen ville göra. Och det tog mitt mind off att äta typ. Även fast jag åt ju. Alltså jag säger inte att jag inte åt någonting. För att det gjorde jag ju obviously. Men jag menar bara. Det här med att tänka på mat hela tiden. Det var det som typ dödade mig. Och det är ju det som är svårt med weight loss. Egentligen så är du inte hungrig most of the time. Du bara tänker på mat och du gör dig själv hungrig genom att göra det. Så det jag gjorde i somras som var liksom, liksom början to my weight loss journey var att ha den här hobbyn som egentligen inte är liksom, det är ingen bra hobby egentligen att spela spel, men det hjälpte i alla fall mig att ha någonting annat att tänka på, någonting annat som gav mig stimulation in my brain. Och sen jag skulle säga overall, ha en hobby som inte egentligen gynnar ditt liv någonting, men du får pleasure av. För att det är egentligen exakt samma sak med mat, eller hur? Det gynnar ju inte ditt liv någonting att du sitter där och äter godis liksom. Men det ger dig någonting. Det är liksom så här guilty pleasure. Så jag skulle säga det till er, att skaffa en guilty pleasure, vad det än nu skulle vara. Och för mig då så har det verkligen funkat bra med att ha ett spel som guilty pleasure, för att det är liksom så här, det är bara kul och det får dina tankar bort från allt annat. För att om du verkligen gillar spelet då så är du så inne i det att du inte tänker utanför det på ett litet tag. Så jag kan ju ge några tips på några spel som jag känner verkligen så här får mig fokuserad och alltså på spelet och som jag verkligen tycker är roligt. Och det är
Just nu är det Mario Kart och Mario Party på min Switch. Och sen, om du är en person som inte har någon att spela med, alltså så här hemma, så skulle jag säga Animal Crossing. Det var ett spel jag spelade jävligt mycket i en annan weight loss period, men det var en unhealthy weight loss. Så, inte bara unhealthy, men det är i alla fall ett spel som är roligt att spela om du är själv. Och sen om du skaffar online membership på Switch så kan du spela med andra och sen typ så här joina communities på Discord eller någonting, så här Animal Crossing Discord groups, och sen kan du spela med folk som du kan prata med. Sen för er som inte har en Switch då, så finns det så många mobilspel. Problemet är bara den att jag har aldrig varit en sån som egentligen gillar att sitta och spela själv. Förutom Animal Crossing, det var ett spel jag verkligen gillade att spela i en period. För att jag spelade den när jag var barn. Så när det kom ut en ny version på Switch så var jag så här: oh my god, jag måste ha det, och sen ja. Förresten, sorry att den här videon plötsligt bara så här handlar om spel. Väldigt random, men liksom, okej, bara give me a moment. Ja, det finns ju väldigt många online-spel som jag gillar, men det är liksom multiplayer. I guess Dead by Daylight kan du ju spela själv med andra online. Det gjorde jag också när min kille var på jobbet. Men jag tycker ju att det såklart är roligare att spela med vänner. Så om du har vänner som vill spela med dig så är det mycket bättre, för att då blir det liksom också socialt. Ett annat tips när det kommer till det här med att ha grejer att göra, så pratade vi nyss om guilty pleasure, och det behöver ju inte vara spel. Alltså du kan ha en annan guilty pleasure, typ så här kolla på en serie eller någonting om du inte gillar att spela, I guess, men låt dig själv inte göra det för mycket ändå, för att då blir det inte en guilty pleasure längre, då blir det ditt liv. För att det var det mistaken jag gjorde med Dead by Daylight, och det är därför jag tror jag också tröttnade på det efter ett tag. För att det var till slut allt jag gjorde under sommarlovet, alltså det var det enda jag ville göra, så det tog ju bort the pleasure, eller hur? Så låt inte dig själv göra det för mycket. Men ändå, du kan ju, alltså jag kan spela så här 2-3 timmar om dagen. Jag tycker inte det är overdoing it, det är bättre än att ligga på, alltså TikTok, i din säng på TikTok. Det är bättre tycker jag att spela då. Så det nästa som du måste fylla dina dagar med är, tyvärr, en hobby. Du måste ha en eller flera hobbies som du kan göra. Inte varje dag, du behöver inte göra dina hobbies varje dag, men liksom någon gång i veckan i alla fall. För att om du inte har någonting annat att tänka på, det är det som är grejen här. Det här med att gå ner i vikt är så mentalt. Egentligen, det är det, i alla fall för mig, så är det väldigt mentalt. Och jag tror det är sanningen egentligen för alla. Men det som är svårt med att gå ner i vikt är att du inte har någonting annat att tänka på. Så det enda du går runt och tänker på är hur ska jag gå ner i vikt. Och till slut så spiralar det. In the end it spirals. Det var det jag skulle säga. Som gör att du antagligen kommer börja äta igen. Eller bingea eller någonting sånt. Och det vill vi inte. Så mitt nästa tips då, som sagt, är då att ha en hobby. Min hobby som jag har haft sedan jag var literally typ 7 år eller, är att rita slash måla slash göra någonting artsy, crafty, ni vet, någonting sånt. Speciellt när det kommer till att liksom rita någonting som kanske är en challenge eller... Hallå? Hello, Iron. Hello, Iron. Okej. Vill du säga hej? Jag pratar om hur de här feta tjejerna kan bli smala. Jag är sjuk. Tillbaka till hobbies. Jag gillar att måla och rita. I alla fall om det är någonting challenging. Okej, okay, jag gillar att rita från inspobilder. Och då måste jag verkligen så här fokusera för att försöka få det så likt som möjligt på min canvas, eller hur? Vilket tar mycket brain power. Gillar du att gå till skolan eller varför är du inte där? Ja, jag har inte skola. Okay. Jag har precis förklarat det i den här videon. Du kan se det sen, bitch. Så som sagt, skaffa en hobby. Det behöver inte att vara att måla eller rita eller någonting. Det behöver inte vara någonting kreativt. Bara ha en hobby, okej? En annan hobby jag har är ju såklart att göra YouTube-videos. Innan jag började med YouTube, om du är en person som inte vill lägga ut videor av dig själv, så skriv dagbok då. För att det är basically detsamma som att göra videos. Alltså det är ju att ranta, eller hur? Jag skrev ju dagbok i, jag tror det var 7 år. Eller någonting. Nej, jag skrev dagbok i 3 år innan YouTube, och sen har det fortsatt så här halvvägs efter att jag började med YouTube.
Men, alltså om du inte gör YouTube som sagt, skriv dagbok och det kommer hjälpa dig att leva ett mer kontrollerat liv för att om du typ skriver ner dina tankar så blir det så mycket mer clear för dig sen att leva. Så det är egentligen tips overall, men för mig så har det hjälpt att göra en sån grej där jag rantar, alltså typ YouTube eller dagbok då. När det kommer till weight loss för att det liksom får dig att tänka på någonting annat, okej? Förstår ni vad jag menar? Alltså gud, jag känner att jag verkligen inte förklarar grejer bra, men jag hoppas det ger mening. Och om du inte har en hobby och du inte vet vart du ska liksom ens börja med hobbies, så gå in på YouTube eller TikTok och sök på hobbies, I guess, eller någonting, en lista över hobbies på Pinterest. Alltså kolla på, alltså leta efter någonting som typ intresserar dig. Ett tips som jag vet Kaja gillar att göra, att bygga Legos. Och det är inte billig hobby, men det är en hobby. Okej? Så bara hitta någonting som du kan occupy din tid med. Och sen samtidigt gilla. Du måste ju gilla din hobby, annars är det inte en hobby. Annars är det bara en chore. Och det vill vi inte. För att vi vill inte sätta dig i arbete när du redan arbetar på din weight. Kolla film och ät popcorn med low calories. Okej, ta det lugnt. Vi har inte kommit till mattips än. Ja. Nästa vi ska prata om på hyperfixations är mat. Så jag är en person med en diagnos. Okej, det vet ni. Men ni vet inte vilken diagnos jag har, tror jag. Men mindre jag har nämnt det någon gång, vilket jag kanske tror jag har gjort nu när jag tänker tillbaka på det. Men let's just keep it censored for now. I alla fall, min diagnos eller min personlighet, jag vet inte vad jag ska skylla det på, gör att jag får hyperfixations väldigt enkelt när det gäller allt i mitt liv. Så, det gäller också mat. Jag är en sån person som kan äta samma middag i en månad i sträck. Utan, en dag utan att äta det. Okej, bara äta samma mat varje dag. Och jag mår bättre än någonsin. För att då slipper jag tänka på vad jag vill äta. För att jag vet vad jag ska äta. Och sen, om jag gillar maten i alla fall, så funkar det perfekt. För att det är så här, varför ska jag äta någonting annat? Och jag vet så här, okej, ni kanske vill säga att liksom, oh my god, då äter du inte varierad kost. Du har inte varierad kost, typ. I know, bitch. But at least I'm skinny, so I'm happy. Jag skojar. Men jag, alltså jag känner att jag äter ju ändå alltså annan mat bredvid min middag, eller hur? Så det blir ju att ibland så äter jag ett äpple, ibland äter jag en morot, ibland äter jag popcorn, ibland äter jag en glass. Okej, jag äter faktiskt mer än ibland en glass. Jag äter glass varje dag nästan. För att jag hittade low calorie ice cream och det räddade min weight loss. Okej, jag vill bara prata om det väldigt snabbt för att it's so fucking important to me hur god mat som har låg kalori finns där ute. Du måste bara hitta det och köpa det. Och sen, jag kan rekommendera några till er. Jag vet att det finns en i Sverige som jag är obsessed med nu. Alltså jag legit måste be min mamma köpa dem och skicka dem in till oss för att de finns inte här. Och det är den här glassen. Lohilos cookie dough ice cream. 300 kalorier för en pint. So fucking yummy. In my tummy. Okej, jag mår så bra varje gång jag får en cookie dough bit i min mun. Det smakar så gott och det känns nästan, inte helt, men det känns nästan som jag äter Ben & Jerry's utan att känna mig fet. And that's what we want in the end, isn't it? Gud, min engelska när jag pratar svenska är bara så dålig. Isn't it? Is it not? Is it not the best thing ever när du kan liksom äta någonting som är jävligt gott utan att känna dig guilty. That's my favorite thing in the world at least. Men det var i alla fall det jag skulle säga, att liksom, du behöver inte äta, med mindre du måste liksom äta ny mat varje dag. För att jag förstår att vissa är sådana som inte klarar av att äta detsamma varje dag för att det blir tråkigt, jag vet. Men om du är en sån person då, som måste äta någonting nytt varje dag, hitta typ 4 rätter då. Som du kan fokusera på. Och som du faktiskt verkligen gillar. Och sen byt mellan dem. Om du vill, gör mer än det. Men jag känner att om det eskalerar to the point där du måste liksom hitta ny mat hela tiden. Så plötsligt är du så här, okej, fuck it, jag vill ha pasta. Och det är så här, okej, men då blir du inte smal.
Eller du kan bli det, om du inte äter för mycket pasta. Men vem kan äta pasta utan att äta hela pastan? Inte jag i alla fall. Så min favoritmat just nu, för att jag är pescetarian, så jag äter ju inte kött. Det är paneer masala. Fucking love it. Fucking love it so much. Det är min favoritmat just nu. Och sen äter jag någonting annat som heter tahini wraps som jag hittade på TikTok. Så gott, dock inte så kalorivänligt, så det äter jag inte så ofta. Tacos äter jag ibland. Vi åt det mycket mer förr, men nu har jag då en hyperfixation på den här paneer masala. Så det äter jag i princip varje dag och har gjort i typ 2 månader. Sen har vi någonting annat jag också hittade på antingen TikTok eller Instagram. Och det är en sån här sötpotatissoppa med chickpeas, tror jag. Om ni vill ha en video där jag visar er de här rätterna och hur man gör dem, så kan ni säga det, för att jag kan göra det för er om ni vill ha dem. Which brings me to my next point in this video, okay? Och jag vet att det här inte är roligt att höra alls, men portion control. Du kan inte äta dig liksom så mätt att du tror du ska spy varje gång du äter, okej? Okay? För det första, jag vet att du inte mår bra efter du har gjort det. Jag vet att när maten är god så vill du bara fortsätta äta den maten. Men du kan inte göra det. Om du har ett mål om att bli smal, så måste du tänka på att vara inte greedy, okej? Okay, med mat. Var inte greedy med mat. Du, min katt är på toan just nu. Det stör the fuck out of me. Jag vet att hon inte kan någonting åt att hon måste på toa, men var du tvungen att göra det just nu, eller? Okej. I alla fall, det här med portion control. Jag är en tjej som älskar att äta mycket mat, egentligen. Om jag kunde, som jag har sagt i alla mina videos, typ, så hade jag ätit allt om jag kunde. Utan att bli fet, då hade jag ätit vad som helst. Men eftersom det inte går, så måste man prioritera här. Och det är också en av mina pointers, men jag har pratat om det innan, det här med att prioritera. Och det är så här, du kommer aldrig bli smal om du inte kan prioritera att vara smal. För att vara smal är inte lätt. Det är inte det, och det är därför du inte är smal nu. Om du inte är det, jag vet inte vem som kollar, men om du är här så är du antagligen här för att få tips. Och det här är någonting som jag också hade problem med. Alltså portion control och liksom det här med att prioritera att vara smal, för att jag gillade mat för mycket. Och det är därför du också måste ta weight loss in baby steps, okej? Okay? Du kan inte bara hoppa ner till 1200 kalorier och tro att det kommer vara, det kommer inte. Du kommer bli skithungrig då, efter typ några veckor, och sen kommer du spricka. Så, du måste sakta men säkert äta lite och lite och lite mer, inte mer, mindre, än det du gör just nu. That is just the truth, okej? Okay? Det är den enda vägen till en healthy weight loss, vilket jag känner att jag verkligen har fått till den här gången. Jag har ju då varit på den här vikten i kanske, jag vet inte, ett halvt år nu. Och jag känner aldrig att jag inte är i kontroll. Förstår ni vad jag menar? Och det är det värsta som finns, okej? Okay? Det jag har haft problem med varje gång jag har gått ner i vikt är att liksom, jag missar till slut kontrollen över min hunger och att jag cravar mat. Och jag låter mat då, eller mina cravings då, kontrollera mig. Och det är ju inte det vi vill. Alltså vi vill ju kontrollera oss själva, eller hur? Runt mat. Det är det vi vill. Så då gäller det att göra sina prioriteringar, okej? Okay? Det gäller att bestämma sig for real att du vill vara smal, okej? Okay? Det är det. Oj. Jag fick mascara på mina rabbit ears. Fuck. Oj, vad fint det var. Ja. Okej, okay, då får jag sitta så resten av videon. Försök inte kolla på det. Okej. Okay. Förresten, jag tror att den här videon kommer säkert behöva en del 2. För att jag har ganska många tips här som jag inte kommer hinna säga i den här videon, tror jag. Så, om du har en del 2 så kan ni skriva det nu. Men jag kommer säga några grejer till. Så, nästa tips då har jag redan typ pratat om. Alltså, jag har egentligen pratat om ganska mycket som jag skulle säga. Men ja, låt mig bara ta det snabbt. Så den första då. Det var precis det jag pratade om, tror jag. Nästan. Men i alla fall. Du måste se dig själv som smal. Vad skulle en smal person äta?
Period. Hadde en smal person käkat 3 portioner pasta? Nej. Inte ofta i alla fall. Och det är det jag vill komma till också, som inte är en del av listan tror jag. Men du måste låta dig själv göra så här, äta ibland. Okej? Okay? Alltså jag menar äta mer än det du egentligen ska. Du måste liksom ha cheat days, men inte overdo it, okej? Okay? Inte så här, oh my god, jag ska ha en cheat day i slutet av månaden och äta 10 000 kalorier. Guess what, bitch? Om du tar 10 000 kalorier och dividar på 30 dagar så har du typ 300 kalorier per dag som du precis åt. Du åt för hela månaden, bitch. Och det är bara sanningen. Det var så jag brukade göra i en period och det var därför jag stod stilla på min vikt. Det var när jag bodde i USA. Jag hade ju då en väldigt bra kropp för att jag tränade väldigt mycket och sen åt jag typ 1200-400 kalorier om dagen. Men sen i slutet av månaden, varje månad, så hade jag en cheat day där jag legit åt mer än 10 000 kalorier. Vilket gjorde att jag aldrig klarade att gå ner, mer ner i vikt än det jag alltså stod på, min vikt. Jag vägde, tror det var 55,3 när jag bodde där och nu väger jag 52. Och det är just för att jag inte har de här cheat daysen där jag liksom går insane. Okej, okay, för att det är inte ens nyttigt att göra så mot din kropp. Att äta mer än 10 000 kalorier. Men mitt mindset var liksom då att om jag klarar mig igenom en månad där jag äter lite varje dag så förtjänar jag det. Okej, okay, visst. Du kan förtjäna det hur mycket du vill. Men då får du inte resultaten du vill ha. Okej, okay, jag vet. Det är orättvist. Jag vet. Jag vet bäst om någon, okej? Okay? Men jag känner också att weight loss är svårast i början och sen när du får din drömkropp så blir det mycket lättare att alltså keep it, you know what I'm saying? För att när du får resultaten för ditt hårda arbete, då blir det liksom så här, det är som det går upp i din hjärna så här, oh my god, det här var så värt det liksom. I put in the work and now I got my results och det är den bästa känslan ever. Så ge inte upp. Var inte för hård med dig själv, men inte var för loose med dig själv heller, okej? Okay? Så som sagt, ha inte de här galna fucking cheat daysen för att den enda du skadar med det är dig själv och dina resultat som kunde kommit tidigare om du inte gjorde det. Det nästa som står här har jag också pratat om egentligen, men det här med att hitta lågkalorimat du gillar. Någonting med mig är att jag kommer alltid välja lågkalori option framför vanlig kalori option. Om det finns en lågkalori option, I'm gonna pick it every fucking time. Så för exempel när det kommer till så här crème fraîche, säger jag det rätt eller? Crème fraîche. Ni vet vad jag menar, sån här man har på tacos eller i all mat. Jag kommer ta den med lägst fetthalt. Jag kommer kolla kalorierna på baksidan per 100 ml eller whatever, 100 gram. Jag kommer ta den som är lägst kalori. För att that shit tastes the same. To me at least. Eller om det inte gör det för dig så vänj dig. Tänk att den andra option med hög kalori inte finns längre. Du kan inte välja den längre. Okej, okay? Om du vill vara smal, du kan inte välja den längre. Den finns inte för dig. Samma när det kommer till bröd. Eller fucking, ni vet, sån här pitabröd. Som man har tacos i. Ja, okej, okay, nu pratar vi väldigt mycket om tacos här, men jag hittade ju såna som hade 97 kalorier per sån här grej, bröd. De vanliga har typ 150. That's a big fucking difference. Om du äter 2 så sparar du 100 kalorier med en. Den alltså ni förstår vad jag menar. Sen det här med glass också. Du måste hitta treats som du gillar som har låg kalori för att det är någonting som var viktigt för mig för att jag har egentligen ett sötsug. Så nu har det blivit bättre, jag vet inte varför. Men jag är, så här, jag är mer hungrig efter mat nu för tiden än liksom faktiskt någonting sött eller någonting sånt. Eller en treat eller kakor eller whatever. Jag typ cravar inte det längre. Oj. Jag pratade så snabbt, okej, sorry. Jag cravar inte sånt längre. Eftersom jag har hållit mig undan så länge. Och det är en annan grej. Det är en annan grej som inte ens står här. Men liksom, du cravar bara grejer för att du ger din kropp det. Okej, okay, så typ choklad. Du cravar det för att
du har gett ditt system choklad så lenge nu att det är bara någonting du craver. Det är typ som med nikotin, helt ärligt. Alltså så här att du craver ju det du äter mycket av eller det du har eller förstår ni? Ja. Så cut it out. Jag kan ta en sista punkt nu innan jag avslutar videon för att jag känner att den här videon är lång och jag ramblar mycket, men jag kan göra en del två som sagt om ni vill ha det, men min sista punkt är väldigt viktig och det är någonting som är viktigt för mig i alla fall. Någonting som gör att det här med att gå ner i vikt blev mycket mer så här, vad ska man säga? Alltså mycket mer urgent och typ viktigt för mig just nu, för att nu är jag 23. Jag har försökt att bli smal, alltså få min drömkropp, sen jag var 13 år gammal. Det är 10 år med att banta, gå på olika dieter, träna, alltså försöka allt. Och jag fick det aldrig till förrän nu. Och jag är inte helt där jag vill vara än med min kropp. Jag har precis börjat gymma igen för att jag vill verkligen få den här flat stomach. Och jag vill verkligen få en liten röv också. Så det är liksom där jag är i min process just nu. För att jag har liksom hållit mig smal länge och jag kände att nu är det dags för att tona min kropp. Men i alla fall. Tillbaka till punkten. Så här står det i mina notes, okej? Okay? Tänk så här. Du har x antal år som ung. Vill du inte att du ska ha varit smal någonsin i din prime? Let that sink in. Let that sink in. När du blir, I don't know, 40, 50, när det är över för dig. När det är över för oss alla. Eller okej, det är inte över, men you know what I'm saying. Vi är bara snygga och unga x antal år av vårt liv. Och i den här världen så tar vi väldigt mycket bilder och sånt, eller hur? Så när du blir gammal och ser tillbaka och när du ska visa dina barn eller din framtida man hur du såg ut när du var ung, vill du bara ha fat examples of yourself? Det är så cringe. I can't even. So, sorry, men det är så jag tänker. Okej, jag pratar inte om dig nu. Om du vill vara fet så gör din grej. Jag bryr mig inte om dig. Jag bryr mig om dig. Som är här för the right reasons, men I don't give a shit. Om du är fet och du vill vara fet, okej, sure thing. Det här är min opinion. Jag kan inte tänka mig någonting värre än att liksom få barn. De växer upp. De frågar, mamma, kan inte vi få se en bild på dig här? Men det är bara ditt ansikte. Ja, för att jag måste gömma min kropp för den var fet. Jag skäms, okej? Okay? Jag vill vara ett bra exempel till mina barn, okej? Okay? Och för mig så handlar det om att jag vill att de ska vara stolta över att deras mamma såg bra ut. Inte bara det såklart. Alltså jag vill ju vara ett bra exempel för mina barn på andra sätt också. Men den här videon handlar om att vara smal. Jag vill kunna visa fram bikinibilder av mig. Eller semesterbilder, whatever, till mina barn. Utan att liksom bara, ja, jag var så fet. Eller att de ska tänka det. Det är ännu värre. Att jag inte säger det, men de tänker det. Jag vill vara en milf. En dag vill jag vara en milf. Om jag inte är en milf när jag först har barn, så vill jag att de ska tänka att deras mamma var snygg när hon var ung i alla fall. Och att de kan uppnå det jag såg ut som för att de är mina barn. Okej, okay. Det låter väldigt så här utseende. Alltså jag låter så utseendefixerad i den här videon. Det är inte så att jag går runt och tänker på det hela tiden. Bara, oh my god, om jag inte är smal så kommer mina barn tycka att jag är fet. Alltså what? Nej. Men det handlar inte bara om liksom hur mina barn kommer se på mig. Men mest handlar det ju om att man är bara snygg och ung en gång. Alltså, sen blir du gammal och sen är det no going back. Så, för mig så var det väldigt, väldigt viktigt. Det var en prioritet att jag ska få min drömkropp medans jag är ung. För att jag vill ha det i mitt liv. Om jag inte, alltså om jag hade dött när jag är 100 år. Och jag kollar tillbaka på mitt liv och jag aldrig var nöjd med min kropp. Jag tror jag hade spytt. För att du har bara ett liv, gumman. Jag vet att det känns som det aldrig är över.
Jag vet att det känns som livet är såhär ändå en dag och it's not moving forward, but it is all the fucking time. Och om du är fet nu, kommer bli svårare också sen när du blir äldre att gå ner i vikt, för att jag vet inte, det är någonting jag har läst. Man ska bygga, eller liksom man ska försöka att ha sin drömkropp som ung och sen behålla den så länge som möjligt. Det är så det funkar. Okej, du kan inte liksom, eller du kan, men det kommer bli svårare att vara fet och sen när du är 60, nej okej, 40, bara, åh, nu ska jag bli smal. Okej, din metabolism är fucked. Så lycka till. Så jag tror bara det handlar väldigt mycket om att ha liksom de här bra rutinerna. Ha sin drömkropp från man är ung. Och sen när man blir äldre så är det så här att då kan du de rutinerna så väl, för du har levt dem när du var ung. Så det är liksom så här, förstår ni vad jag menar? Det håller sig. Du måste komma in i den här rutinen så du kan bara leva den livet ut. Jag vet att jag låter som en bitch, okej? Okay? Jag vet att jag är hård mot er. I alla fall när det kommer till weight. Och jag vet att jag kan låta så här fatphobic and all that. Men jag är som sagt inte fatphobic. Jag har feta människor i mitt liv. Mina föräldrar är inte särskilt smala. Jag älskar dem. Jag bryr mig inte om att de är feta. Men jag vill heller inte ljuga till någon. Och jag måste speak my truth, because who else's truth would I be speaking? Och jag vet att många av er är som mig. Alltså jag menar, de flesta i världen tror jag ändå skulle önska de bara kunde trycka på en knapp och bli smal. Jag tror inte det finns någon i världen som inte hade tryckt den knappen om det var så enkelt. Problemet är ju då att det inte är enkelt. Det är svårt att gå ner i vikt, därför det är highly looked up upon. För att så fort du ser en smal människa så vet du att de har disciplin. De har sitt life together, de har kontroll. Det är bara det säger om en person du ser på gatan som är smal. Det är ju det. Det är allas första liksom, i alla fall subconscious thought, är liksom de är en person som bara har kontroll. Jag vill bli perceived så. Okej? Okay. Om jag var fet och gick runt. Jag är ingenting speciellt. Det är inte svårt att vara fet. Det är nog det lättaste i världen att vara fet. I alla fall nu. Jag vet att back in the fucking days. Jag vet inte vilket årstal, men säkert såhär 1500-talet. Så var det väldigt populärt att vara fet. För att då handlade det om att det var en demand på mat och det var svårt att få tag i mat, det var dyrt och du vet, de rika, de hade så mycket mat och liksom, ja, om du var fet då så sa det någonting om dig. Att du hade mycket pengar och att du hade råd att äta och allt det där. Nu, in this world, så är det dyrare att vara smal än att vara fet. Om du är fet, det kan säga, alltså du kan äta vad som helst då. Du kan äta skräp. Och skräp kan du hitta väldigt billigt. Det dyra nu för tiden är ju att äta liksom nyttigt. För att det är så här välproducerad mat. Skräp är billigt. Det är därför det är skräp. Så jag vet inte. Det var det jag ville säga i den här videon. Sorry för att den blev ganska kort. Jag skulle egentligen få till alla mina tips i en video för att jag trodde att jag skulle klara det. Men jag som sagt är ju en sån person som bara pratar och pratar och pratar för alltid. Så klart jag inte kunde göra det. Men i alla fall, jag gillar att göra såna här videos för att jag är väldigt passionate om min weight loss. Jag är väldigt passionate om att se sitt bästa ut. Jag är passionate om att inte vara fet. Jag är passionate om allt som handlar om kropp och utseende egentligen. Även fast jag är inte sån liksom hela tiden. Alltså, tro inte det om mig. Om ni är nya till min kanal, tro inte att jag bara tänker hela... Alltså, jag är inte en dumb blonde, okej? Okay? Jag har personlighet utanför att vara smal. Det är inte hela min personlighet, det är bara en del av mig.
Okej, okay, det är en stor del av mig, men det är inte hela mig. Men ja, om ni vill ha en del två, som sagt, jag vet att jag har sagt det 5 gånger nu. Men om ni vill ha det, kan ni snälla typ kommentera det. För att jag vet inte om jag pallar göra det, om ingen frågar om det. För att jag har mer tips som jag inte har touched upon i den här videon, tror jag. Om inte så kommer det inte en sån video oavsett om ni frågar om det. Men jag tror jag har mer tips. Så säg till om ni vill ha dem. I alla fall, det här var den här videon. Jag hoppas att ni gillade den. I så fall, gilla den då. Och sen hörs vi i min nästa video. Okej, hej då! Right, follow.